Gryts skärgård är den sydligaste delen av Östgöta skärgården. Här hittar man öarna Hörstena, Gräsmare och Häradsskär som är en känd fyrplats. Och norr om Häradsskär ligger Fångö med sina gamla koppargruvor. Jag är vid Fyrudden precis vid havet. Här finns gott om båtar och så en mysig restaurang och en livsmedelsaffär. Hit kommer min gäst Maria Rolf snart. Hon är sångerska i dansbandet Titanics från Valdemarsvik och en välkänd och omtyckt profil här. Hon har sjungit på heltid i över 25 år. Jag undrar hur många låtar hon kan egentligen. Hej Maria, välkommen hit! Ja. Hallå, du kommer med solen. Ja. Allt regn försvann på en gång. Brukar du vara i skärgården på sommaren? Inte ute till havs, men här intill så ligger ju Ekön. Just det, campingen. Och där har vi, det är vårt favoritställe att bada på. Så där brukar vi ligga och sola och bada. Har du badat i år? Det är ju nästan minusgrader, alltså. 12-13 grader här ute har jag hört. Ja, det känns lite kallt. Jag har inte badat än. Nej. Det är kallt. Alltså. Ja. Då ska det vara 20-25 i alla fall. Gärna 25. Ja, det kör vi på. Ja, det ska vara skönt. Ja, precis. Allt är kallt. Ja. Du, jag vet att du har haft lite, du har lite semester. Mm. Vad gör du en dag när du är ledig? Ligger i en solstol. Det är det allra bästa. Gärna med en bok, kanske. Mm. Mm. Till en kopp kaffe, eller? Dricker du kaffe? Jag dricker bara te. Du dricker te? Jag har inte blivit vuxen än. Nej, men te är väl vuxet och bra. Och då är du rädd om rösten. Instrument. Jag bjuder dig på en kopp te och så tar jag en kopp kaffe. Tack snälla. Utan bok den här gången. Jag ska snacka lite. Du är uppväxt i Haninge utanför Stockholm men bor i Valdemarsvik så många år tillbaka med familjen. Varför hamnar du här egentligen? Ja, från början så är det för att jag fick jobb i Titanics, dansbandet. Och det var 91. Och sen råkade jag bli tillsammans med gitarristen. Ja, du råkade bli jag det. Jag råkade bli på den vägen här. Och så hamnar du här. Ja. Hur bra trivs du och familjen? Lite ute på landet får man väl säga. Ja, alltså jag älskar Valdemarsvik. Det är så fint. Sommaren är underbar, det är lugnt, det är skönt. Alltså det är så hektiskt och mycket rörelse och det när man är ute och jobbar och spelar. Så att det är skönt att bara komma hem till lugnet när man väl är ledig. Alltså du och Titanics är ju lite av bygdens stolthet i Valdemarsvik. Det är ju så, liksom, ni är kändisarna där. Och, ni fick kommunens kulturpris 2001 och ni kom tvåa i dansbandskampen. Då ordnade kommunen en 40 kvadratmeter stor vägskylt vid E22. Det är jättehäftigt tycker jag. Hur känns det att ha sånt stöd på hemmaplan? Ja, det var fantastiskt. Det var helt magiskt. Folk kom fram och pratade med oss och de grattade och de ringde och röstade då under dansbandskampen. Ja. Och bara komma hem med bussen när vi var dötrötta efter att ha varit på ett av de här programmen och se den här stora skylten med oss på. Så här. Det var jättehäftigt. Ja, men ni har ju verkligen stöd här. Folk är stolta över er. Ja, det är jättekul. Är det. Musiken är ju en sån stor del av ditt liv har varit ända sedan du var liten. Du började spela elorgel när du var 8 och sjöng alltid i duschen. När kom du på att du var riktigt bra på att sjunga? Det vet jag inte om jag kom på överhuvudtaget någon gång. Men han som jag tog orgellektioner från, han hörde mig sjunga lite sådär. Och sa att nej men gud, du ska nog ta lite lektioner. Ja. Så då började jag. Jag kanske var 10-12. Och då började jag att ta sånglektioner för en klassisk lärare privat. Häftigt. Ja. Så att jag lärde mig klassiskt först. Mm. Lärde mig operetter och arier och sånt. Ja, vad kul. Men det var länge sedan. Ja, precis. Men du, var häftigt. Lät dig allt det där med magstöd och huvudklang. Ja, precis. Ja. Ja. Och sen var du med i din första talangjakt, tror jag, i Mjölby 1986. Du vann den i alla fall. Ja, ja. Det gjorde jag faktiskt. Det var lite häftigt. Ja. Kommer du ihåg vad du sjöng? Nikita tror jag att jag sjöng. Ja, fint. Mm. Hur var det? För att du har beskrivit dig själv som rätt blyg. Liksom. Och sen så gick du bara upp på scenen och sjöng och vann. Och hela känslan, alltså hur nervös var du innan och hur kändes att stå där? Alltså jag vill ju aldrig vara med i skolan och sjunga på några sådana körer eller hata gå i Lucia-tåg och allting sånt där. Ja. Alltså allting. För där var jag den blyga Maria. Men sen när man började med de här talangjakterna och det, då liksom jag hittade väl någon form av trygghet i mig själv där på något vis.
Och det roliga är att jag vann min första talang i Mjölby som ändå är Östergötland. Aha, och där jag sen hamnade sen, ja, många år senare. Mm. Så det var ju lite kul. Det var min första liksom grej med Östergötland. Mm. Kontakt med Östergötland. Kan du känna fortfarande så här, så när du står på scen, du har ju en sån output, du äger ju scenen. Kan du någonsin känna dig nervös fortfarande, eller är det liksom, går det på rutin? Nej, inte så ofta är jag nog inte nervös. Man kan ju vara lite så förväntansfull och så inför en spelning, men riktigt så nervös, det är jag sällan längre. Det känns inte så. Det känns som att du är väldigt trygg med vem du är och vad du gör. Alltså 25 år, snart, alltså närmare 30, eller hur? Som ja, jag är inne på mitt 26 år. Ja. Sen du började i Titanics. Hur har de här åren varit? Det har gått väldigt fort, känner jag. Mm. Och det har varit väldigt roligt. Vi har haft så kul hela tiden. Vi har ju varit i stort sett samma folk från att jag började. Vi är ju som en stor familj. Vi känner varandra utan och innan. Vi gjorde någon sån här test på Facebook för ett tag sedan. Ja. Och jag tror jag kände grabbarna bättre än deras fruar. Var det så? Vad säger de om det? Jag fick högre poäng än vad de fick. Och det tycker jag är lite roligt. Ja. Men vi pratar ju om allt när vi åker. Och vi är ju bästa kompisar liksom allihopa. Så det är som en andra familj. Plus att jag har min egen familj med mig också. Så jag har ju både min man och min svåger med mig. I och med att Stefan och Jerry är bröder. Då. Mm. Du är ju ensam tjej i gänget med killar. Ni är 5 stycken totalt. Hur bra trivs du med det, att det bara grabbar? Tycker du? Det är ganska skönt. Jo, det är rätt så skönt. Mm. Alltså, det är lättare att umgås med killar än med tjejer. Mm. Tjejer är så mycket. Ja, varför är det så? Ja, men det är så mycket tjafs med tjejer. Det ska, och lite sådär, det är mycket skitsnack och sånt. Ja. Är det med grabbarna, blir de förbannade eller att de blir arga, då säger de det rakt ut och så rensar de och sen är det över liksom. Mm. Kan ni ryka ihop? Alltså, kan det inträffa saker när ni ändå lever så tätt på varandra? Eller kan ni varandras rutiner? Varandra. Ja. Mm. Man vet när någon är trött, så men då lämnar man den personen i fred. Liksom. Man är inte, i och med att vi har levt så länge ihop så man kan varandra väldigt väl. Mm. Sådär, och vi är inte osams direkt. Det kan vara att vi tycker olika saker liksom, men då diskuterar vi ju. Det är inte rätt att vi blir... Nej. Så blir det inte liksom. Nej. Men däremot när du gör så, jag vet faktiskt att du pratar i sömnen och ja. Du är arg i sömnen och det har till och med hänt att du har rivit din man. Och, vad händer då? Ja. Eller vad händer då? Ja, alltså jag är väldigt aktiv när jag sover tydligen. Ja. Ja, jag skriker och när jag skriker då skriker jag som att jag håller på att dö. Så aj, riktigt, aj. Riktigt sådär dödsskrik. Primalskrik, ja, okej, ja. Och ropa på mamma, tydligen. Och sen går jag lite i sömnen och jag ligger ofta går jag ner och liksom hittar grejer på golvet. Det kan vara kulor eller någonting. Du är ner på golvet och plockar grejer. Ah. Men går du i sömnen också eller? Ja, det händer också. Ja. Jag kan gå upp och flytta lite blommor och sånt där. Men du har aldrig gått ut från huset? Nej, peppar, peppar. Nej. Men jag har rivit i Stefan och jag har... Det var någon natt som han vaknade av att jag satt och rev vid hans fötter. Och då frågade han vad jag gjorde och då sa jag, nu är det min tur att ha strumpor. Precis. Var de sista som har renat ner, det inte hunnit. Precis. Så lite sådana grejer. Ja, vad kul. Ja. Härligt. Mm. Första gången jag hörde dig live, det var faktiskt här på Fyrudden för nästan 10 år sedan. Jag var så imponerad över den där tjejen som hade roddarhandskar på sig, som slet och plockade ur grejerna ur bussen och som ställde sig på scenen och soundcheckade och sjöng bättre än Charlotte Perrelli. Oj, alltså det, ja, men det var verkligen vilket betyg. Det är du verkligen värd. Det är ju så att turnera, som att vara turnerande modernt dansband som ni är, det innebär ju så mycket mer egentligen att bara stå på scenen. Ni får ju jobba en hel del. Hur ser en spelkväll ut för er? Ja, scenen är ju egentligen det man gör minst. Man står på scenen minst. Man åker hemifrån på förmiddagen oftast och sen är det ju kanske 4-5-6 timmar i bussen. Och sen packar man upp och det tar ungefär en halv timme. Sen brukar det bli mat från arrangören. Och sen är det ju dags att liksom börja sminka sig och duscha kanske och göra sig klar för kvällen. Och sen så är det ju att stå på scen då, effektiv tid, 3,5 timme. Man kör ju 4 timmar och så oftast en halvtimmes paus i mitten. Och det är ju många låtar och många timmar, så har du någon aning om hur många låtar kan du? Det går åt väldigt många låtar på en kväll. Ja, det gör det ju. Nu är vi flera stycken som sjunger, men ja, kan det gå på en kväll? 70-80 låtar kanske? Ja, det är några stycken. Ja, det är det ju. Hur många låtar kan du, Maria? Har du någon aning? Jag vet inte. Det måste vara över 100 i alla fall.
Alltså, ni hade spelat i, nästan 20 år va? Och sen helt plötsligt var ni med i Dansbandskampen på SVT. Och kom två 2009 med all denna medieuppmärksamhet. Och ja, blev rikskända på kuppen. Hur var hela den grejen? Vad var skillnaden? Ja, vi hade ju varit med i branschen ganska så länge innan det. Och, liksom, och gjort samma grej som vi gjorde efteråt. Ja. Men det var ju en helt annan grej. Folk kände igen en och gick man till och med som i storstan, liksom i Stockholm, så kunde folk peka eller liksom komma fram och säga, oh, vi vill autografer. Och det var en jättemärklig känsla. Och plötsligt liksom att folk visste vem man var. Det var både kul och jobbigt eller? Nej, mest roligt. Ja. Det var härligt att få känna det. Liksom att, att ni och gjorde folk var glada när de kom fram. Ja. De liksom uppskattade det vi gjorde. Och så det var himla roligt. Och hela den här Dansbandskampen-grejen, att vara med om en sån stor produktion i tv, det var ju också helt fantastiskt. Du är väldigt tv-van, du har varit med många gånger i olika produktioner och uppträtt. Van att titta in i kameran. Alltså, du har fått priset som årets sångerska, fått guldklaven. Ni har varit Grammis-nominerade, legat på Svensktoppen några gånger. Årets album för några år sedan också, som ni fick guldklaven för. Vad känner du att du är mest stolt över? Vad är det du minns? Bäst. Det häftigaste egentligen är ju Dansbandskampen, att vi kom tvåa där. Men sen personligen så tycker jag väl att Årets sångerska är väl... Såklart, ja, givet. Det var ju liksom en riktig sån här bekräftelse. Det var ju hedrande att få ett sånt pris. Så det är väl det största personliga som man säger. Ja, härligt, det förstår jag. Men för bandet så är det nog Dansbandskampen. Ja, såklart. Du är ju en hemmakär tjej, känner jag. Vad betyder familjen för dig? Det betyder väldigt mycket. Jag har ett otroligt kontrollbehov. Jag måste ha kontroll över grejerna jag gör. Och sen är jag nog behöver trygghet. Ja. Så att jag trivs ju väldigt bra hemma. Jag är ju en hemmatjej så. Älskar att vara hemma. Och gå liksom. Stefan är oftast på kontoret och jobbar när vi är lediga. Och jag går hemma och städar och tvättar och lagar mat. Och, alltså, hemmafrus, ja, sysslor som man gör då, sköter barn. Ja. Men nu behöver jag inte sköta barn längre. Alltså, nu är ju han så pass stor så nu sköter han sig själv. Men då får jag väl lite mer egen tid då istället. Vad är du rädd för? Finns det något som du kan känna dig orolig för? Jobbmässigt eller? Nej, jag tänker livet sådär, med familjen. Finns det någonting som du är rädd för? Ja, det är förstås att det ska hända något med min familj. Det är man ju livet du verkar för så hela lugn. Tiden. Kan du gå omkring och oroa dig för saker? Ja. Jag är nog ganska så lite så orolig själv också. Ja, du är det. Ja. Och det är därför jag behöver tryggheten runt omkring mig. Men Stefan är ju så otroligt lugn och trygg, så att han är min klippa. Och sen så, ja, jag behöver som sagt rätt så mycket lugn och ro så emellanåt. Vad blir du ledsen av eller ledsen för? Massor. Ja. Jag är ganska känslig sådär, så jag kan gråta till vilken film som helst på tv, vare sig glatt slut eller sorgligt slut. Och sen när barn far illa, och det har blivit värre sen jag fick eget barn, ska jag säga. Ja. Känner du att du vill göra något sådär, eller liksom, jag menar, göra någonting du ser till. Blir du förbannad, ledsen, eller liksom, vad känner du när du ser att barn far illa? Ja, jag blir ju förskräckt och ledsen såklart. Och sen förbannad också, att det ska kunna behöva vara så att en del har det dåligt. Man försöker göra allt, som en annan försöker göra allt för att barnet ska ha det så bra som möjligt. Man lever ju för sina barn. Eller jag gör det i alla fall. Även om jag har sånt här jobb, så en del tycker att vi är borta jättemycket. Men som sagt, vi har varit hemma 20 dagar och borta 10. Så jag tycker vi har haft rätt så mycket kvalitetstid med våran son. Jag är helt säker på att du har en väldigt trygg och glad kille som du kan vara. Två trygga och glada killar som du tar hand om. Ja. Alltså, är det inte så här ändå att det är dags för Melodifestivalen snart, Maria? Är inte det på tiden, eller? Ja, det vore tycker kul. Du? Det vore jätteroligt. Hur ska den låten vara, om ni kommer med där? En riktig slager, tycker jag. Jag älskar slager och jag tycker att det är lite fart. Lite så catchy. Det är väl dags att få komma med en riktig slager. Ja. Säger du och jag som har passerat 27. Man kanske blir för gammal för det. Nej. Jag vill inte ha med en gammal tant i tv. Nej, du är ingen tant. Tack snälla Maria för att du kom hit då. Tack för att jag fick komma. Lycka till med. Tack så mycket. I nästa program är jag vid Kalvholmens camping i Sankt Anna skärgård. Hit kommer Bengt Baron, killen som simmade hem OS-guldet på 100 meter ryggsim i Moskva 1980.
och som idag är en av våra mest hyllade företagsledare. Jag undrar vad han är mest stolt över från sin karriär. Simning, torsk eller choklad?